egyptiske tolvsystemet. Vi skal lese uppgift 3 och 4 i den här videon då. Ska vi titta på A, 3A. Vi tar en annan penna där kanske. Vi tar en röd penna. Vad betyder den här då? Tycker du, Kristoffer? 100. 100, så skriver vi där A. 100. Och B. 10 000. Ja, och C. 10. Och D. 100 000. Okej, ska vi titta på 4 nu? Ska vi tänka på A, 4A. Vi tar en annan penna. Tar grön kanske. Så. A. Hundra, vad blir det? 123. Precis, 123. Ska bara pausa. Ska vi ta B, Kristoffer? Vi har 100 där. Så vi, ja, den här är 100. Nej, oj, förlåt. Förlåt, jag ska bara sitta. Okej, vi sa att den här är 100, sa vi, va? Mm. Där. Och den där är 1000. Och sen vi har 3. Så vad blir det nu då? 1203. Precis. Och du har penna redan. B. 1203. Och C. Då hade vi den som fisk i D är 100. 100. 200 000. Nej. 200. Och det här är 10 000. Ja, 11. Bra. 211 020. Nej, det här är 100. Ja, 211 200. Ja, just det. 200 000 211 200. Ja, just det. Och vad bra. Vi har kommit överens till sist.